Ja, tre får här. Där de jävlarna. Ska ha köttet. Lamm är jävla gott. Nu börjar det fan lossna. Det är ju de som kommer på din vänstra sida, det är ju det du ska göra ju. Scavens go from barrels, scavens apples from barrels. Ska vi gå in i stan igen då? Harvest apples. Hittar du tillbaka i stan? Ja. Det är ju här borta ju. Här, ska se. Titta, kärringjävel. Manage to make bed. Ska vi döda den fåret här? Vi har ju svärd nu. Ska vi se. Jag har den på 1, 2, 3, 4. Där. Det är väl 12 så det borde gå. Hoppas vi levlar. Nej! Jag ska slicea dig i huvudet. Du, kolla den elden ska vi kolla sen. Jag tar fram min stav. Ja, tre får här. Där är de jävlarna. Ska ha köttet. Lamm är jävla gott. Oops. Akta dig. Nej, du får akta dig. Så. Ska vi se om vi kan harvesta dem. Kolla, bra. Se om du kan gå in i Open Crate. Man kan gå in men där är inget. Nej. Nu fick jag hide och sånt. Om du slår med yxan. Kul. Jag har massa level up ju. Åh, hade jag. Nu är jag level 3. Ah, man får fler. Det enda jag fick med var min pickaxe. Det fick jag mer, och förr fick jag. Jag har inte fått något kött. Har du fått kött? Jajamän. Jättebuggat. Jag fick en kött. Kom ner här, nu ska vi se om det här är något i den elden här. Det är byggat, ja. Det är en spoil mitt. En jävla massa wood. Håll in sex raw mitt. Jävla. Jag ska bara gå ta mig en röka. Ja, gör det. Det spoilar, ja. Så till och med mitt svärd verkar till att spoila ju. Herregud. Jag har byggt en vägg här. Shabby wall. Jo, det var det verkligen. Hur fan kan man bygga så precis utanför stan liksom? Alla ser det. Jätte. Jävla nöt. Eferus, level 2. Jaha, det var en spelare. Vad fan? Sköt han på mig? Ska vi döda han? Har han loggat ut eller? Kolla, det verkar så. Nej. Tar vi han andra här istället, kom. Det är en level 1 här istället. Den tror jag är utloggad. Nej. Jesus. Vad händer? Du, kan vi, är det inte PvP eller vad fan är det? Ah.
Out Harvest, kolla! Hon står med hela huvudet i busken! Går det inte att döda folk? Är det inte PvP det här eller? Ja, vi kanske är samma som där. Alver eller vad fan ja, vi var. Ja, det är vi nu. Vi kan kanske bara döda dvärgar och sånt. Ja, den andra... Nu ska vi ha guld. En sekund, jag ska kolla en grej. Ja. Fan, allting är mörkt. Det är någonting som har ändrat sig. Mm. Gammal som har ändrat sig. Inte då gammal noll. Shit. Jag springer in till stan nu. Ska jag... hämta... Just det, apples va? Äpple och guld. Mm. Jag har 9 kött, vi måste grilla för fan. Fan är de jävla barrels som, fan vad det mörkt. Chopping trees, harvest wood, harvest apple. Vi ska inte hitta apple som säger, jag tror vi ska harvesta dem ute någonstans. Ja fast det står scavenge apple from barrel på mig. Mm. Han häst här. Buy horse, 400 spänn. Det var dyrt. Jag har inte en krona. Vi är fattiga som löss. Ja, fy fan. Help! Vad tog du vägen? Jag är inne i ett hus. Help, skrek hon. Där ser jag. Jag ska hitta någon jävla barrel. Snygga fick. Grafiken är faktiskt inte så viktig. Nej, inte superviktig. Haha, står du! Vad är det för troll? Minihulk, jo, tack. Nu ser jag inget igen. Fan är barrelsen? En form av bulle här. Tror du bara props? Synd, de ser goa ut. Jag gillar kärringjävlen. Stäng din här! Här är barrels. Här har vi. Ska vi se. Fick inte ett skit. Fick du något? Nej. Hjälp mig. Där, en guld! Wow. Ska bara hitta 20 såna till. Här. Inte ett skit. Vad har du på din questlista? Harvest Wood, Harvest Apple. Storage box här. Kan vem som helst gå in här. Det liknar nästan en bank. Jag var här innan också. Mm. Nu är jag jättehungrig. Har du mat? Mitt liv börjar gå ner här. Vi får grilla. Jag har mat här. Har du mat? Ge mig skitet! Jag dör alltså. Jag har inget vatten heller. Ja, där.
Jag går ner till floden. Ner till floden här, ja. Jag tycker det blinkar ut hela tiden på mina grejer. Ja, min vikt blinkar. Ja, min också. Jag får inte gå upp här. Nej, inte jag heller. Det slutar 20 grader. Vi är ju ändå väldigt toleranta. Ska grilla det andra köttet här. Det är väl 4 spår. Ta du och slå ihjäl det så går jag upp och börjar grilla. Ja. Här var ju eldar här, va? Ja, de är kvar. Jag stör mig på att man måste trycka på den blueprinten som ligger på kokt mitt för det ska bli något. Mm. Ja, nu har jag den, Scavenge Gold. Ja. Scavenge Apple. Mm. Ska vi se vad du tar vägen? Jag är uppe där vi stod och grillade innan, du vet. Ja. Hur fan gör vi hus? Det lär man sig... Thatchworth lär du dig på level 5. Första, du lär du dig Foundation. Mm. Du lade allt annat så för level 5. Ja, rank 1, rank 2, rank 3. Jag fattar inte vad de menar med det. Det är nog att man måste bygga den först för att kunna bli. Jag vet inte. Troligtvis är det något sånt. Fan, man vill ju ha en storage box eller något sånt att gömma, liksom. Ja, för folk, jag bara går rätt in i ditt inventory. Precis. Måste du stå och glo på det viset som du gör? Nej. Du då? Här kutrygg. Käften, kärring.